Ja, 2-0 i röven i ett derby. Fredrik Ahlgren, assisterande tränare. Spontant om matchen, om vi summerar den lite snabbt. Nej, men det var som vi summerade här inne precis. Det var bra defensivt. Vi stod upp bra. Tappade lite för mycket boll i första. Vann för lite dueller. Skapade för lite chanser. Tycker ändå i halvtid att vi snackar ihop oss. Blir bättre, absolut. Vi vinner fler dueller, vi erövar boll på mitten. Fortfarande lite fuddlösa, alltså framåt. Tycker att, precis som Johan sa, där inne och vi är alla överens om så defensivt gör vi ett bra jobb. Så har vi inte tittat på sekvensen där den kommer till, men vi släpper ju ner dem bakom och de kan ta med boll in och spela in den. Det låg lite i luften ändå. De hade ju lite mer halvchanser i en förbannat tråkig match. Ja, det kan jag hålla med om. Absolut så var de lite farliga. Det var ju något farligt läge de hade i första där de kom runt och kombinerade sig runt. Men tycker jag ändå att utifrån det så var vi ändå först på många bollar. Men visst, de var nära. Mm. Närmare än vad vi var i anfallsspel. Och du blev promoted också till head coach när Johan Persson fick sig ett gult och sen ett rött för sin verbala feedback då med knappt kvarten kvar. Mm. Då fick ni lite tryck på skiten i alla fall. Ja, nej, men vi försökte väl. Alltså, det blev väl automatiskt så att de föll hem lite. Vi gick ner på en trebackslinje, skickade upp Henriksson och försökte trycka lite längre på honom där. Och visst, det är inget jättehet läge så, men där kommer en hörna, där är två inspel, kanske tre som vi krigar på, men den kommer liksom inte in i det där farliga läget, den där heta målchansen, tyvärr. Men du har ju en av Hanåsvallens finaste vänsterfötter genom alla tider och din grabb Viktor som verkar också ha fått lite av de där generna. Vi behöver inget faderskapstest där i alla fall. Men varför är Gud i himlen sätter man en vänsterfotad spelgenison på en högerback? Nej, sen den vill jag kanske inte kommentera just nu. Han blev tilldelad en position precis som alla andra. Och jag tycker väl att han, precis som många andra, har löst sina positioner på ett bra sätt. Sen om du är högerfotad eller vänsterfotad, det är väl klart att man kommer mer naturliga rätt på vissa ställen eller vissa positioner givetvis. Men jag tycker vi hanterar det bra som lag där ute från de positionerna som tränaren bestämmer, så det är bra. Nu går ni till semesteruppehåll då med den här lilla örfilen. Vad kommer ni jobba på inför höstsäsongen? För ni har ju ändå häng där uppe. Ja, absolut. I denna serien här så har vi ju sett att lagen kan slå varandra. Det är oväntade resultat, absolut. Så det är klart att vi inte gör upp. Svårt att liksom vara där nu direkt i tanken, sen vet vi kanske framförallt Johan såklart i vad som behövs göras och förbättras definitivt. Detta är en match för många, tycker vi har presterat väldigt bra i många matcher, men kanske dippat också såklart, men överlag så är det en bra prestation. Mm. Och överlag så är det en väldigt jämn serie som du säger, som när man tror att man vet var man har den så händer någonting helt oväntat. Det är lite grann som en tonårsdotter ungefär. Mm. Du, IFK Hässleholm framåt hösten här, hur ser det ut truppmässigt? Kommer det hända grejer i sommaren? Det är ju alltid folk som flyttar eller flyttar till oss eller börjar plugga eller börjar jobba eller får för sig någonting annat. Inte som jag vet om. Som sagt, det är Johan som är head coach och Percy som inte är här idag är också assisterande. Jag är med på en hörna som assisterande. Den informationen har de bättre koll på, så jag kan inte svara på tyvärr. Okej, vi får se vad som händer med IFK Hässleholm. Underlag finns för att stiga i graderna. Fredrik, lycka till framöver. Tack.